Johannes Bergmark, realist musiker i Vängad musikkista.
Tack för att du kom hit. Ni får gärna stanna kvar och prata med oss efteråt. Vi har suttit på lite bröd och lite dricka. Viktor, tycker det är lite mycket viktigt att man umgås efteråt också. Så att, har ni lust för er så stanna. Det här, vi kommer nog att ha ett program till i slutet av maj. Vi vet inte exakt när det blir. Det blir omkring den 20 maj. Och det blir avslutning på säsongen. Och sen hoppas vi på att det finns en fortsättning efter sommaren. Det beror på de anslagsgivande myndigheterna. Men vi tycker att det är lite spännande som ett program. Med den här mixen med alla utgångarna. Det går runt där till nästa ingång. Till alternativutgångarna till fyra. Alla kontrollrum och AUX och allt som man kan hitta på. Alla utgångar. Då blir det så här många utgångar. Och allihopa ligger där och dallrar på slängarna. Och då går det, ljudet går ju från strängarna in i resonansbotten. Och sen tillräckligt mycket ljud så att det ska bli feedback runt i mikrofonen. Och så påverkas det av vad jag gör med rösten också. En sån här ska alla ha hemma. Jag har talat upp i svenska kyrkan. Jag har kontakt. Jag har kontakt med TV-kort och har en bok. Värst ni skulle se honom första gången jag såg dig så var du faktiskt hängande i dina stängade stridbilar från taket. Det var ju inte roligt i alla. Kravsträngar ända från taket. Men inte rätt ändå rätt mörkt. Så att säga att det ligger en likkista. Det är väl ingen sån här glädje. Hej, kom och följ med mig in i min likkista. Det är rätt deprimerande. Det är väl både och. Det är ett hål. Nej, jag ser inte att det är kul. Men det är ett hål. Då blir det, hallå farfar. Det blir lite ändå mycket ångest. Det blir lite ångest. Det är väl både kul och ångest. Ja, du har skapat en skön balans där kanske. Ja, eller dialog eller vad ska jag säga. Men vad är det som händer om klockan halv åtta då?